En vacker dag på Roffi. Ser ut så här. Shalom, shalom. Idag har vi haft en fredag. Värt att minnas. Vi vaknade tidigt på morgonen, gick upp och umgicks med Gud. Käkade god frukost. Och efter ett tag så började vi våra äterklock, härliga äterklock och sen lektioner. Pastor Clive snackade om församlingen och vad församlingen är, vad det innebär, men först och främst kyrkhistoria, församlingshistoria. Han gick igenom i princip från apostlagärningarnas församlingsstruktur och sättet de levde ut församling helt enkelt tills till modern tid. Och det är intressant hur den tidiga församlingen levde och verkade i församlingsgemenskap. Det var mycket mer fokus på att tillsammans komma nära Gud och tillsammans utbreda Guds rike. Tillsammans få människor frälsta och leda människor till Jesus Kristus. Så mer missionsfokus på ett sätt, mer gemenskapsfokus, mer familjefokus. Istället för att ha en massa struktur och massa positioner så hade man vissa ledare istället. Och mer gemenskap, man samlades i hemmen till exempel. Sen så hade vi förberedelse, eller jag snackade faktiskt med Pastor Clive en stund, vilket var väldigt givande samtal. Vi snackade om församling, tidiga kyrkan och var han hade fått de här grejerna och idéerna ifrån. Det var extremt intressant att höra hur församlingen fungerar i andra länder också, till och med. Sen nu på eftermiddagen, eller på förmiddagen fortfarande, så har vi haft forumgrupper där vi snackat om att ha Kristi sinnelag. Och nu har vi det helt enkelt. Och nu är vi här på The Farm Shop. Det har varit en fantastisk dag hittills. Nu ska vi studera lite på The One and Only Newhouse Farm Shop. Halleluja! Vi har haft en fantastisk lunch. Dags för en fantastisk fika. Shout out till Newhouse Farm Shop. Så ses vi snart. Ha en fantastisk dag. Hejdå.